Andreas Andersson. Bollen studsar ut i Ishizaki som tar sig fram och går en pull. Och det är straff. Han tvekar några ögonblick, Anders Fisk. Kanske en, två sekunder. Och sen så går han fram till straffpunkten. Ja, det är faktiskt Anders Fisk avvaktar några sekunder och slår en flukt ut mot assisterande domare. Och assisterande domare nickar och därefter fattar han beslutet att blåsa straff. Känns lite grann som att Ishizaki söker den straffen. Och det är Ishizaki själv som fälls, som lägger straffsparken, ska lägga straffsparken. Det kan vara lite gärna si och så med det där om han som fälls ska lägga straffen. Hoppas att Stefan har hunnit kyla ner sig. För 2-2, Stefan Ishizaki. AIK har utjämnat derbytillställningen. Ja, vilken match. 35 minuter och 4 mål och fantastiskt fin fotboll. Ganska lik den straffsparken som Kim Källström slog. Behärskat av Stefan, mycket bra.